god förmiddag, ursäkta om vi är någon minut sen. Det är ju trots allt den 13 februari idag och det här är Trading Direkt. Och idag inleder vi med en titt på dygnets börser följt av teknisk analys av Tobbe Rosén på index, valutor, råvaror, amerikanska tioåringen, screenade aktier och de här tittarönskemålen i bild. Därefter rundar vi av med lite rapporter och börsbolagsuppdateringar. Men vi börjar med rörelser och händelser för senaste börsdygnet då. Men först kort bara om arbetslösheten som i morse kom in och rapporterades stiga. Ökningen kommer främst från byggsektorn och drabbar främst män. Och som Bornold konstaterade i fredags så är ju många i byggsektorn gästarbetare. Men det kom också en intressant kommentar då från en tittare som konstaterar att det blir ju neddragningar och konkurser bland underleverantörer också. Och kanske är det här en del förklaring till de här siffrorna. Men vi konstaterar också att den pusselbiten faller på plats då för Riksbankens statistiska insamling. Stockholmsbörsen igår handlades högre. Bland de rapporterande bolagen så föll hissbolaget Alimak medan Hexatronic och Saab fortsatte upp efter fredagens rapporter. Vid stängning noterades OMXS30 upp 0,6% och aktier från kring 16 miljarder kronor hade då omsatts på Stockholmsbörsen i sin helhet. Inom det svenska storbolagsindexet så steg volatila SBB och Sinch mest med uppgångar om 11,7 respektive 6,8%. Största förlorare inom OMXS30 var AstraZeneca som föll 2,9% i spåren av att Barclays sänkt riktkursen för läkemedelsjätten till 125 pund från 135 pund efter föregående veckans rapport. Rekommendationen övervikt upprepades dock. Hexatronic var upp drygt 16% till 36,32 kronor på måndagen. Bolagets rapport för det fjärde kvartalet tog udden av emissionsrisken och stärkte utsikterna för en resultatåterhämtning enligt publicerade analyskommentarer efter rapporten som fick aktien att rusa. Danske Bank har uppdaterat till köp och Peab har höjt riktkursen för Hexatronic till 55 kronor från tidigare 40. Försvarskoncernen Saab steg med 5,5% till 764 kronor på måndagen efter flera positiva analytikerkommentarer i kölvattnet av bolagsrapport från i fredags. Då steg aktien drygt 4%. Bland de rapporterade bolagen så sjönk Alimak 7,9%. Hissbolaget redovisade siffror som mestadels kom in lägre än infront sammanställning av fyra analytikers prognoser inför rapporten. Ratos lyfte 9,3% och bolagsgruppen meddelar att de i början av 2026 ska vara starkt decentraliserad koncern inom teknik och infrastrukturlösningar med en EBITDA som överstiger 3 miljarder kronor. I övrigt upprepades de nyckeltal för fjärde kvartalet som Ratos offentliggjorde för sin preliminära rapport den 22 januari. Fastighetsbolaget Oscar Properties rasade drygt 32% efter att DSAM Sverige AB begärt bolaget i konkurs, något som Expressen var först med att rapportera. Oscar Properties uppgav dock att man avser att bestrida konkursansökan. Bland måndagens rekommendationer har Handelsbanken Capital Markets höjt sin långsiktiga rekommendation på 3 års sikt för fastighetsbolaget MP3 till Market Perform från Underperform. Även Kepler Cheuvreux har höjt sin rekommendation för MP3 till köp från Behåll. MP3 steg 4,7% under måndagen som överlag var en bra dag för fastighetsaktier. USA-börserna rörde sig inledningsvis uppåt under måndagshandeln, men kring lunchtid i New York vände börserna nedåt och stannade senare på rött. Undantaget var Dow Jones industriindex som avslutade handeln på plussidan. Vid stängning hade S&P 500 backat 0,1% och räknat för Stockholmsbörsens stängning var index ner 0,5%. Något sämre gick det för tekniktunga Nasdaq Composite som tappade 0,3%. Bäst gick det för Dow Jones industriindex då som stärktes 0,3%. USA-räntorna visade under måndagen små förändringar efter att ha stigit förra veckan i spåren av dämpade förväntningar om den kommande räntesänkningar. Vid 22-tiden hade den amerikanska tioåringen backat 2 punkter till 4,17. Som vi pratade med Bornholm och Old om i fredags så var det revideringen av förra årets KPI-utfall. Så gav den då ingen direkt förändrad bild på fredagen, vilket delvis såg som en lättnad.
Förra årets negativa differens skapade oro om en upprepning, men det blev alltså inte en ny trend utan en förmodad engångshändelse i spåren av covid och leveranskedjeproblemen som rådde. Vidare riktades blickarna mot tisdagens KPI-släpp samt en annan viktig ekonomisk data som väntas på torsdag och fredag, inklusive produktion, import och export samt producentprisindex. På aktiefronten så lyfter chipdesignbolaget ARM ytterligare 29% efter att ha rusat drygt 50% veckan innan. Det brittiska men USA-noterade bolaget fortsatte stiga under måndagen efter att bolaget gett positiva prognoser samt sagt att en ökad satsning på artificiell intelligens ökar efterfrågan på bolagets produkter, kommenterade Morningstar. ARMs chipsdesign finns nu i nästan alla världens smartphones. Sektorkollegan och chiptillverkaren Nvidia, vars aktie stigit drygt 30% senaste månaden, var samtidigt upp 0,2%. Elbilstillverkaren Rivian backade 2,1% efter att Barclays sänkt sin rekommendation för bolaget till jämvikt från övervikt. Som skäl uppgav banken att den förväntade sig en försäljningsnedgång inom elbilsmarknaden framöver. Lågprishandlaren Big Lots rasade 28%. Loop Capital har nedgraderat lågprishandlaren till sälj från behåll. Betaltjänstbolaget Markita lyfte strax över 5,8% efter att Bank of America uppgraderade betalningstjänstbolaget till köp från neutral. Läkemedelsbolaget Gilead Sciences har gått med på att förvärva Zymabay Therapeutics för 4,3 miljarder dollar och lägger då till en behandling för kronisk leversjukdom i bolagets portfölj. Gilead ska betala 32,50 dollar per aktie av Zymabay, vilket motsvarar en premie om 26,5% jämfört med fredagens stängningskurs. Gilead var upp 1% på nyheten medan Zymabay rusade över 25%. Och under den kommande veckan så kommer ett 60-tal bolag inom S&P 500 att rapportera, bland annat Coca-Cola, Cisco och Coinbase. Vidare till Asien så Tokyo-börsen steg rejält på tisdagen efter positiva resultatrapporter från flera teknikbolag och duvaktiga signaler från Bank of Japan. Kina och Hongkong höll fortsatt helgstängt för nyår, vilket drog ner handelsvolymerna i regionen. Och centralbanken signalerade att den inte har bråttom att lämna den stöttande penningpolitiken, vilket bidrog till en försvagning av yenen. Japanska chiptillverkaren Tokyo Electron rusade drygt 13% efter att ha presenterat starka resultat för kvartalet och också flaggat för ökande efterfrågan i Kina. Softbank handlades upp drygt 6%, delvis som en följd av bolagets chiptillverkande enhet ARM klättrat hela 29% i måndagens USA-handel. De AI-drivna uppgångarna i chipsektorn lyfte även andra asiatiska marknader. Sydkoreanska Kospi var upp 1,1%, lyft av Samsung Electronics och SK Hynix, som steg närmare 5% efter medierapporter om att bolaget ska samarbeta med TSMC för att utveckla nya AI-chip. TSMC steg 1,7% i Taiwan, Stockholms... förlåt. Där kom jag lite galet. Då ska vi se. Stockholmsbörsen... För idag letade så försiktigt neråt till ungefär 0,2 i den tidiga handeln på tisdagen. Under morgonen släpptes en rad rapporter med mestadels mindre bolag. Vid ungefär 9:30 var OMXS30 ner 0,2% och ungefär aktier för 1,5 miljarder kronor hade då omsatts. Ute på de ledande Europabörserna sjönk index i Frankfurt med ungefär 0,5% medan nedgångarna i London och Paris var mindre än så. Inom det svenska storbolagsindexet OMXS30 så steg Handelsbanken, Telia och AstraZeneca med drygt 1% vardera. Atlas Copco backade däremot drygt 1% följt av Nibe och ABB ner nästan 1% vardera. Wihlborgs förvaltningsresultat var 366 miljoner kronor i det fjärde kvartalet. Analytikerna hade räknat med att förvaltningsresultatet skulle bli 396 miljoner kronor enligt Infronts konsensus. Utdelningen på 3,15 kronor per aktie låg över det väntade värdet på 3,07 kronor per aktie.
Aktien trycktes ner 4%. Bland övriga rapporterande bolag rasade Shell Group med 23%, EG7 sänktes 12% och Lyko sågs ner 5%. Bahnhof avancerade däremot 8% och Fasadgruppen höjdes 4%. Boosts näst största ägare Ferd har sålt 1,68 miljoner aktier för en snittkurs motsvarande 126,30 per aktie. Sammanlagt uppgick försäljningarna till drygt 211 miljoner kronor och aktien sjönk 2%. Renewcell föll 15%. Bolaget har valt att senare lägga bokslutet till den 23 februari i syfte att fortsätta den strategiska översynen av bolaget. Indexleverantören MSCI har gjort sin kvartalsvisa uppdatering för ett antal aktieindex. Och enligt MSCIs hemsida och förändringarna träder i kraft efter stängning den 29 februari 2024. För MSCI Global Small Cap läggs Adnode, Aligo, Rusta, Yubico till medan Resurs Holding tas bort. Bland dessa bolag steg Yubico 10% och Aligo steg 3% medan Resurs Holding sänktes 2%. Och med det över till dagens stora attraktion, teknisk analys med Tobbe Rosén. Vi tar en snabb titt på önskemålen igen innan vi släpper lös honom för index, valutor, råvaror med mera. Och med det säger vi varsågod Tobbe. Tack för det Mattias. Ja, det har ju varit väldigt starkt, speciellt i USA och även till viss del i Tyskland den senaste tiden med mängder av nya all-time-high-noteringar. Jag tror det var 13 all-time-high-noteringar räknat till hos S&P 500 sedan den 19 januari. Så det är väldigt, väldigt starkt. Och idag så öppnade, som vi ser bakom mig, så öppnade ju lite neråt och både OMXS30 och DAX har ju tuffa motståndsnivåer precis ovanför sig. Så vi slänger oss in och tittar hur det ser ut i graferna då när det har gått 20 minuter av dagen, så ser vi att OMXS30 öppnar lite neråt just nu, 0,2% ner, och i Tyskland så är det 0,4% ner. Och den aktie som då tynger indexet mest just nu, det är Atlas Copco, och i den andra sidan av skålen så har vi Handelsbanken som motverkar nedgången mest viktmässigt då. Och med det sagt så tittar vi över i indexen hur det ser ut i DAX-chartet då. Vi ska börja med S&P 500 som igår tog sig upp och effektuerade, som jag sa, en ny all-time-high-notering. Och vi ser ju här att priset befinner sig innanför begränsningarna för den här stigande trendkanalen då. Och MACD befinner sig fortfarande i köp efter den här signalen, och det där blev ingen negativ kurs. Men det råder nu en negativ divergens både mot bredden, volymbalansen är fortfarande väldigt positiv, men tittar vi på utseendet i förhållande till alla momentumindikatorer i princip, har vi MACD som har en negativ divergens, och den här indikatorn heter procent B, och där ser vi att det är en tydlig negativ divergens mot det övre Bollingerbandet, och det är naturligtvis en varningssignal då. Och än så länge så går ju de sju magma-aktierna bra. Och så länge de gör det så tror jag att indexet kommer hålla sig positivt. Det jag också gillar med den här uppgången är att den än så länge är utvecklas i en hälsosam takt. Det är inte paraboliskt och det är inte pyspunka, utan köparna kommer tillbaka kring tydliga stödnivåer, och än så länge så ser vi att priset sedan det här utbrottet som vi hade här borta då, så ser vi att priset håller sig över den här viktiga kortsiktiga sentimentsnivån som Standard Line utgör, och det tolkar jag positivt. Så med tanke på den positiva volymbalansen, den hälsosamma uppgången, så tror jag att det är goda förutsättningar för att indexet ska utvecklas väl. Vi kan faktiskt göra så här, vi kan titta på hur det ser ut i säsongsanalysen, så kan vi konstatera ingen hänsyn tagen då till
om det är över eller under MA200. Men då kan vi se här att i snitt så brukar det vara skapligt den här perioden, och så brukar vi få någon lokal topp här i mitten av februari, och det är ungefär så även om vi tittar på positiva marknadsfaser, och sen så brukar det ta fart uppåt i mars igen inför den så kallade våruppgången då, eller vårrallyt. Tittar vi på Tyskland och DAX, så kan vi konstatera att DAX igår tog sig upp faktiskt över 17 000 nivån här då. Men vi ser också att DAX kämpar med att bryta sig loss från den här nivån, då befinner sig ju i en range än så länge då. Mellan 17 000 och ner där som vi ser mot 16 350. Trenden är dock positiv, även om vi har en negativ divergens mot flera momentumindikatorer som är helt naturligt i den här konsolideringen, så är ändå den långa trenden uppåt stigande. Och positiv, och så länge den är det, så tror jag, med tanke på att volymbalansen åtminstone har varit väldigt stark, den har ju mattats av en del nu, så tror jag att det här, när och om vi får en rekyl, att den kommer bli köpvärd. Väldigt gärna en positiv fortsättningsformation som eliminerar rekylen kring standardline. Men även hit ner är det ju intressant att agera på en fortsättningsformation som jag ser det. Så det kan hända att det behövs något omtag eller två innan DAX då drar vidare uppåt. Och sen så ska vi ta en liten kik på OMXS30. Som också befinner sig i en stigande långsiktig trend som vi ser. Och här har vi en hel del nivåer. Vi har ju där uppe som vi hittar då 24-18, och sen har vi här nere 22-86. Så där har vi ju en range. Men sen har vi en lite mindre range där 23-85 här uppe då har visat sig vara en tuff motståndsnivå. Hela området där mellan 23-75 och 23-85 har priset försökt att mjuka upp och bryta sig upp igenom, men än så länge inte lyckats. Och med tanke på att volymbalansen nu äntligen är väldigt positiv hos indexet och korrelerar med prisutvecklingen, vilket jag gillar, till skillnad från här borta då, där vi hade precis det motsatta. Vi hade högre toppar med lägre och lägre engagemang och volym, och det vill vi ju inte se. Nu har vi det omvända, och det talar för att även om det är väldigt lågvolatilt just nu då, och det är någon form av uppladdningsfas, vi tittar på bredden mellan Bollingerbanden, så ser vi att den är ju extremt låg. Och det är lite grann, tror jag, lugnet före stormen. Så jag tror att det här kommer bryta ut åt något håll. Det var väl en bra gissning. Nej, men åt något håll. Men jag tror, med tanke på volymbalansen, att den kommer att ske uppåt. Men inte sällan, precis som John Bollinger brukar säga, samma med sina Bollinger Squeeze, så inte sällan så försöker marknaden göra sig av med de som inte ska vara med på festen. Att det blir inte sällan ett falskt utbrott först innan den riktiga uppgången kommer. Och tittar vi på OMXS30, så kan vi också konstatera här i säsongsanalysen att den här tiden av februari brukar vara lite trögare, om vi uttrycker det så. Och vi kan titta på hur det brukar se ut. Om vi tittar på februari månad i positiva marknadsfaser, så ser det ut så här. Det här är ju då alla marknadsfaser. Men när priset befinner sig över 200 dagars glidande medelvärde, som vi ser nu då, så brukar februari se ut så här. Det finns ju ingenting efter den 29 såklart då. Men det här är datumen då. Och då ser vi att i slutet på månaden här så brukar det vara lite svagare. Innan det sen då, om vi tittar på mars månad, om det håller sig positivt, så brukar det ta fart uppåt lite grann då, för att sen på allvar i april dra vidare norrut, brukar det göra. Så brukar det se ut. Det är absolut ingen garanti för att det kommer bli så. Och det var då indexen. Sen ska vi ta en kik på den amerikanska 10-åringen. Nu har vi på att brottas med att bryta sig upp över 200 dagars glidande medelvärde här ett tag, och än så länge inte lyckas med det, vilket jag tycker det är bra om så inte sker. Bryter priset upp över den här nivån, så ställs ju in upp mot 4,60 någonstans, som jag ser det. Skulle jättegärna se att 10-åringen vänder ner från den här nivån och sen punkterar 3,80. Det hade varit väldigt trevligt. Men det är än så länge i alla fall en fortsatt förväntad låg volla för S&P 500. Då är det gynnsamt för börsutvecklingen. Då det brukar ju vara bra när den förväntade vollan, eller VIX då, ligger mellan 17 och 10. Det brukar vara bra för stigande trender. Och där har ju då än så länge VIX parkerat sig, vilket jag tycker är bra.
Tittar vi då på valutorna så kan vi konstatera att dollar-SEK, där hade vi en uppgång upp mot primärtrenden och där tog det stopp. Nu ser vi att golvet i den här kortsiktiga kanalen faktiskt håller på att punktera. Så det skulle vara väldigt trevligt om vi ser att 10,30 här nere ger vika. Då tror jag det är goda förutsättningar för att kronan stärks, om det nu är det man vill se. Sen har vi euro-SEK och här ser vi att det har tagit stopp uppe vid 11,40. Och just nu så utmanas ju då den här nivån som vi ser här kring 11,20. Det ska bli väldigt intressant att se om den står pall eller om det är så att valutaparet faller ner under den nivån så att det blir fördel kronan igen. Det har vi inte riktigt sett ännu, men jag är för tillfället neutral till det här valutaparet. Jag har också fått en fråga om jag alltid är positiv när det är över MA200. Jag kommer återkomma till det, men det är jag inte. Typ nu var jag neutral då. Och tittar vi här så är jag också neutral tills vi ser hur utvecklingen blir här kring 13,10 i pund SEK. Det var det. Sen ska vi titta på kryptovalutorna och då börjar vi med Bitcoin. Och Bitcoin ser ut, ja det vore bra om vi tittade på den då i så fall också. Bitcoin ser ut så här. Vi har ju haft den här rangen, jag har sagt länge att jag tror att även om vi får en rekyl så tror jag inte att den rekylen tar sig ner under 35-36 000 här då. Det blev inte så, utan priset respekterade den här zonen kring 38,5 ungefär då. Och efter en tilltagande volymbalans som vi ser här då, som indikerar när priset kommer upp mot en motståndsnivå och volymbalansen börjar ta fart uppåt, så får vi en liten indikation om att utbrottet kommer ske norrut. Och nu närmar vi oss med stormsteg halveringen då någon gång i april. Så det ska bli väldigt intressant att se om det kommer bli som det har blivit historiskt, nämligen att det kommer vara väldigt positivt med halveringen då. Rent logiskt kan det ju tyckas vara motsägelsefullt, men strunt samma. Tekniskt så har det varit positivt. Och nu fick vi då igår ett utbrott upp över den här psykologiskt viktiga nivån. Och nu så noteras Bitcoin i 50 057. Imponerande. Lite överköpt dock på kort sikt, kan tänkas att det kan behövas något återtest av utbrottsnivån innan det fortsätter uppåt. Och tittar vi då på Ethereum, ska vi se här. Så jag tittar rätt. Det var ju zero SEK. Ja, den har ju också, det här är SEK då, det är en ETP. Så ser vi att även den har tagit fart uppåt, inte sällan så följer ju då altcoins, som man ändå får säga, även om det är näst största coinet så brukar de följa med uppåt. Det var det. Sen ska vi titta på kopparpriset som har befunnit sig i en range. Nu är det nere priset och testar av den här stigande stödlinjen. Och jag är lite svagt negativ nu i och med att vi har sett att vi har fått en visserligen marginellt, men ändå nu vet vi att detta blev en lägre högsta eftersom den där nivån punkterades. Och i och med det så är jag svagt negativ till kopparpriset. Och tittar vi då på guldpriset så är jag svagt positiv. Även om vi nu ser lite tendenser till lite svaghet, men det är ju fortfarande så att den noteras i någon form av triangelliknande kontraktion. Och innanför den så har vi all time high noteringen där uppe. Och sen har vi då en stödnivå här neråt 1970. Så det är risk för att det blir fortsatt lite skvalpigt och slaget när det gäller guldpriset. Silverpriset har vi här och det är jag då svagt negativ till och har varit ett tag då. Och kommer vara att jag ser någon form av förändring därifrån. Sen har vi då råoljepriset och det är jag neutral till. Vi ser att priset befinner sig i dollar då, befinner sig precis över 200 dagars glidande medelvärde. En tendens till, vi vet inte om det här blir en ny högre botten eller en ny högre lägsta, för då måste den här nivån här uppe på 84 först passera, så det har den ju inte gjort riktigt ännu då. Så att jag är neutral till råoljepriset. Och med det sagt så ska vi också ta en kik på de här som jag har screenat fram idag och de aktierna. Och vi har ju tre stycken kriterier där. Det är ju kortsiktiga, tre stycken, hög eller låg volla. Sen är det då väldigt många tekniska kortsiktiga signaler. Och sen har vi hårt spänd gummisnodd, CRC2, väldigt djupt, gärna vid ett stöd. Och sen en medellångsiktig
indikation då. Vi börjar med den som har väldigt hög volla och jag mäter vollan i det här fallet med bredden mellan Bollingerbanden. Och den aktie som då kom fram där, det är Intrum som vi har här. Jag kan ta bort MACD. Så ser vi att den har ju väldigt, väldigt hög volla. Men det är två kriterier som jag måste se här för att vi ska agera på det här. Och det ena är ju då att vollan bör dra ihop sig och sen att vi får en stängning i den övre delen av candlen. Det fick vi för sig igår. Men då har inte vollan börjat dra ihop sig nu. Vollan måste först börja dra ihop sig och sen så måste vi se att vi får en stängning över föregående dags högsta. Och då är det goda förutsättningar för att vi kommer få en utveckling åt andra hållet. Alltså inte det som vi har haft på vägen in mot när det har blivit hög volla, utan då är det en stor chans för antingen ett trendskifte eller en tydlig rörelse på andra hållet. Och nästa kriterie då, det är som jag sa, det är ju många tekniska signaler och där seglade NP3 upp. Och här ser vi att vi, förutom att vi då hade en väldigt hårt spänd gummisnodd inför dagen, så kan vi konstatera också att vi har en passering upp över molnet, Ichimoku-molnet. Vi hade en bullish engulfing som tog sats från den här stödnivån som vi ser här. Och stängde över de 3-4-5 dagarnas senaste stängningskurser, vilket då är en väldigt positiv signal. Och har nu passerat upp över både EMA8 och EMA20 och det tolkar jag ju då positivt. Ska se hur MACD ser ut bara. MACD lämnar nu, om det fortsätter så här, så lämnar den också ett positivt kurs här nere. Det var då den aktie som seglade upp med flest tekniska signaler idag. Och sen har vi nästa som då är en extremt hårt spänd gummisnodd, gärna vid någon intressant stödnivå. Och tittar vi här nere så ser vi att vi har en liten motpol här och sen har vi där så. I princip så ser vi att den här hammer-liknande kannen som vi fick igår då med en väldigt hårt spänd gummisnodd kan vara en intressant signal för en studs uppåt. Jag vill dock i de här lägena gärna se att vi först får en stängning. Antingen ett gap uppåt, det har vi inte fått, vi fick ett gap neråt idag. Eller att vi får en stängning över föregående dags högsta, över tredjedelen. Så att Swedish eller Sobi då är hårt spänd gummisnodd. Och det sista kriteriet är ju då en medellångsiktig signal och det är Sectra som kom upp idag då. Sectra har gått väldigt starkt i förhållande till OMXS30 och det är inte någon parabolisk uppgång. Däremot så är aktien överköpt. Jag kan tänka mig att det kan behövas någon form. Vi har ju en negativ divergens upp mot den där toppen. Så jag kan mycket väl tänka mig att det kan behövas någon form av liten rekyl här innan aktien fortsätter. Men det här är som sagt en medellångsiktig signal. Någonstans 2-4 månader då. Så det var det. Sen ska vi ta en liten kik på de önskemål som vi har fått in. Och de har vi här. Och vi ska börja med AAK. Som vi ser så har ju aktien då steg ju initialt en del på rapporten men föll tillbaka så att vi fick en lång läggd doje i onsdags. Och efter det så har priset tagit sig ner till 20 dagars glidande medelvärde. Vi ser att G-krafterna här är sorterade för fortsatt uppgång på lite längre sikt. Men samtidigt så har vi dels en negativ divergens som vi tittar på MACD mot prisgrafen. Och sen ser vi också att vi har en tendens till en stigande kil. Och i de allra flesta fall så sker utbrott från en stigande kil söderut. Men vi har ganska gott om stöd och vi har en, tycker jag, hälsosam uppgång. Så att jag tror att någon av de här stödnivåerna här nere kommer att suga upp säljtrycket. Och att en fortsättningsformation kommer att vara köpvärd vid någon av de här nivåerna som jag markerar då. Jag är positiv till AK och tror på fortsatt uppgång. Sen har vi nästa aktie och det är Abliva. Här kommer det siffror. Ska vi se vad har den där. Abliva, här kommer det siffror den 23 februari. Och det här ser ju, tycker jag, superintressant ut. Jag älskar ju såna här utseenden. Extremt låg volla. Jag vill ju då gärna se att volymbalansen stärks. Det kan jag inte säga att jag ser något tydligt tecken på. Men om vi ser att priset nu drar upp mot de här
Nu kan jag zooma in lite grann så vi ser bättre. Om nu priset börjar dra upp mot de här motståndsnivåerna som vi har, den där, det kan också vara något medelvärde eller någon lång candlesbegränsningar. Om man ser att volymbalansen då börjar stiga upp mot de här nivåerna, då ökar sannolikheten för att vi ska få en expansion norrut. Men efter ett sånt här, när vi ser att medelvärdena drar ihop sig i lite nålsöga liknande utseende, så är det stor chans för att rörelsen som kommer, att den kommer bli väldigt kraftfull. Så det här är absolut en aktie som man kan bevaka, tycker jag. Men man bör ha tålamod och vänta, eftersom det brukar leda till stora rörelser, så bör man ha tålamod och vänta till man ser att det faktiskt har börjat ske en rörelse. Så för tillfället är jag neutral till Abliva, men jag tycker den ser superintressant ut. Sen har vi BE Group, och här kan vi konstatera att aktien ju har efter den här. Och här ser vi hur mycket såna här paraboliska uppgångar faktiskt kan förstöra tillvaron under väldigt lång tid. Och nu är priset nere där, ja, man kan säga att den börjar där och så också. Men i alla fall nere vid någon form av hemmahamn här nere. Och det jag skulle vilja se då, det är ju att priset respekterar den här nivån, och att först och främst den här sekundära motståndsnivån här uppe vid 65-66 kronor här uppe, att den passeras och inte följs av någon ny lägsta. Men än så länge så pekar det mesta neråt, och håller inte den här nivån som vi ser här nere då, om inte den håller, så är det stor risk för att vi ska ner till nästa hemmahamn. Jag är negativ till BE Group som det ser ut nu. Jag tycker inte jag ser några tydliga tecken på att säljtrycket på väg att avta. Bone Support har vi här. Stark uppgång. Det som då är lite negativt, ja, det är två saker som jag tycker ser negativt ut. För det första så ser vi att den här lutningen som vi har haft uppåt, den är inte alls lika tydlig längre. Lite varning för pyspunka. Och dessutom kan vi se att den här uppgången här har präglats av en väldigt, väldigt tydlig negativ divergens. Så det kan nog vara så att luften lite grann, åtminstone kortsiktigt, håller på att gå ur aktien. Kommer siffror den 15 februari, kan ändå att det får den att pigna till igen. Men just nu så tycker jag att jag ser lite varningssignal i form av den här potentiella pyspunkan och den negativa divergensen mot prisrörelsen. Sen har vi Fortum som har fallit tillbaka ner, negativ rapportreaktion. Och det jag inte gillar här är att vi ser att Fortum har fallit ner under FIB 62. När så är fallet, eller det sker, och det är inte omgående nivån återtas, så är det stor risk för att priset behöver ner mot det här området och hemhamnen. Mellan 10 och 50 och ner dit någonstans då. Så jag är negativ till aktien. Ser inte direkt några tydliga tecken på att köparna är på väg tillbaka. Och här bör man, det första man måste se, det är ju att priset stänger över föregående dags högsta i den övre tredjedelen, och sen att FIB 62 passeras. Och sen att vi börjar se tecken på att vi får nya högre lägsta som följs av nya högre högsta. Fram till dess så talar mer för nedan uppgång. Sen har vi Gränges som har kommit med siffror, sorry. Väl. Ja, i alla fall, jag måste bara kolla. 19 mars. Och här ser vi en nedgång. Liten studs uppåt idag. Priset noteras än så länge på plus. Men tittar vi på de korta och medellånga medelvärdena, pekar de neråt och det är lägre toppar och lägre bottnar. Däremot så har vi fått är på väg att få ett positivt lågt korsistokast eller i MACD. Och det kan absolut vara så. Inte sällan så brukar det ske kring signifikanta bottnar när vi ser det här då. Så det kan mycket väl vara så att det här håller på att mejsla ut en botten. Men jag vill ha fler signaler som bekräftar det. Men intressant att bevaka, absolut. Hansa har vi här. Kom siffror idag och vi ser att de siffrorna mottogs åtminstone till att börja med negativt. Och priset har ju brottats med att försöka ta ut och sen återta MA200, men inte lyckats med det. Jag är lite svagt negativ till Hansa. Skulle vilja se att priset bryter upp över den där nivån som vi har där uppe då vid 81 kronor. Och att det inte leder till eller följs av en ny lägre lägsta. Så för tillfället är jag lite svagt negativ till Hansa.
Sen har vi då hög outliners som jag fick en fråga också i samband med det. Om jag alltid är positiv när priset noteras över mot 200. Och det är inte. Samtidigt så vill jag visa det där som jag brukar prata om, nålsögon. Det är sådana här nålsögon som jag tycker absolut bäst. När vi ser att medelvärdena drar ihop sig mot en stigande mot 200. Och sen när vi får en expansion upp från en sån här nivån. Det här är bland det finaste som finns i världen. I alla fall, den här är ju väldigt, väldigt, väldigt överköpt. Än så länge så har vi inte fått någon signal om att priset har toppat. Men vi ska vara medvetna om efter sån här kraftiga uppgångar att det kan bli en jobbig högersida. Men jag är mycket positiv till aktien. Men det här är stor risk för ett, som sagt, utmanande omtag. Och på svaret på frågan då, om jag alltid är positiv när priset befinner sig över hemma 200. Nej, det är jag inte. Inte alltid. Det jag ställer krav på det är ju, det är en viktig pusselbit att priset befinner sig över, helst ett stigande mot 200. Det är ett kriterie. Men sen har jag också någonting som jag inte hinner visa alltid här då. Det är trendfasindikatorn som också måste vara på plats mellan 2 och plus 7. Och sen så måste jag ha ett hälsosamt momentum. Det får inte vara för så här. Det är lite varningssignal för det här då. Och en mycket viktig, hur mycket engagemang är det i det här då? Priset kan ju stiga med väldigt låg volym, men om priset stiger samtidigt som volymen avtar och vi börjar få en negativ volymbalans, det ser vi inte här. Men när vi väl har det, börjar få kanske lägre toppar i volymbalansen, då är det en varningssignal. Jag är mycket positiv till hög outliners, men den är rejält överköpt och jag tror att det kan komma en rekyl här inom kort och den kan bli utmanande. Mildef Group har vi här och den är jag ju neutral till för tillfället och kommer bli negativ om priset inte respekterar golvet i den här stigande kanalen då. Och sen har vi den sista som är Stolt Nielsen som har stigit rejält, lämnar nu ett negativt kurs i MACD. Det är absolut en viss risk för att vi får en rekyl, men med tanke på hur aktien ser ut och volymbalansen så tror jag att den rekylen kommer bli köpvärd. Jag tror att någon av de här stödnivåerna kommer respekteras och när vi får en positiv fortsättningsformation då så tycker jag att det är värt att agera på den i så fall. Och med det sagt så tackar jag för mig och skickar ljud och bilder över till dig, Mattias. Tack så mycket för det, Tobbe. Vi fortsätter med en marknadsuppdatering via telegram från kvällen, morgonen och förmiddagen. Styrelsen i fastighetsbolaget Balder har beslutat om en riktad kontantemission om 18 miljoner B-aktier till en teckningskurs om 64 kronor och 85 öre per aktie. Det framgår av ett pressmeddelande. Tecknarna av aktierna i nyemissionen är AMF och Swedbank Robur. Genom nyemissionen så tillförs Balder nästan 1,2 miljarder kronor före emissionskostnader som beräknas uppgå till cirka 50 000 kronor. Kapitalet möjliggör återköp av upp till 200 miljoner euro av Balders utstående hybridkapital om cirka 400 miljoner euro. Syftet med nyemissionen uppges vara att genom nyemissionen låta väl renommerade investerare öka sitt ägande i Balder, meddelar bolaget. Och nyemissionen innebär en utspädningseffekt om cirka 1,5% i förhållande till antalet aktier och cirka 1,0% i förhållande till antalet röster. Aktien stängde på 65 kronor och 10 öre på måndagen. Vi går över till Finland där statens ägarbolag Solidiums försäljning av hela sitt innehav i det finländska kemibolaget Kemira gjordes till ett pris om 16 euro per aktie. Det framgår av ett pressmeddelande. Försäljningen som gjordes till finländska och internationella institutionella placerare omfattade knappt 7,8 miljoner aktier i Kemira eller cirka 5% av alla aktier i Kemira. Vilket Solidium aviserade på måndagen. Bruttoförsäljningsbeloppet uppgick till cirka 125 miljoner euro. Catena Media uppdaterar sina långsiktiga finansiella mål för 2024 till 2026 inför tisdagens rapport för det fjärde kvartalet. Catena Media har nu som mål att nå en tvåsiffrig organisk tillväxt i både intäkter och justerat EBITDA
för 2025 och 2026 på koncernnivå. Vidare ska bolagets räntebärande nettoskuld i förhållande till justerat EBITDA ligga i intervallet 0-1,75 gånger. Detaljhandelsföretaget Kjell & Company redovisar ett rörelseresultat på 22,1 miljoner kronor för det fjärde kvartalet 2023. Justerat EBITDA uppgick till 28,4 miljoner kronor och den justerade EBITDA-marginalen blev 3,7%. Här var siffran 7,5% för motsvarande period förra året. Bruttomarginalen uppgick till 39,8% mot förra årets 40,7%. Nettoomsättningen uppgick till 762 miljoner och jämförbar tillväxt uppgick till minus 0,4%. Kjell Group fortsatte under det fjärde kvartalet i fjol att ta nya kliv framåt i Norge med fortsatt tillväxt. I Sverige var utvecklingen i linje med det föregående år, medan försäljningen i Danmark var svagare än året före. Det skriver Kjells vd Andreas Rylander i bokslutskommuniken. Och han säger vidare, som vi tidigare kommunicerat möter vi alltjämt en återhållsam konsument vilket gör att ökade kostnader i handelsledet fullt ut inte kan kompenseras genom prissättning, kommenterar han rapporten. För att bli mer effektiv driver bolaget därför initiativ inom inköp och logistik vilket väntas visa positiva marginaleffekter. Liknande effektiviserings- och besparingsinitiativ ska tas inom samtliga delar av koncernen, både centralt och lokalt, tillägger Anders Rylander. Vi går vidare till kontraktstillverkaren Hansa som redovisar ett EBITDA-resultat om 76 miljoner kronor för det fjärde kvartalet 2023. Motsvarande siffra i fjol var 63. EBITDA-marginalen var 7,2% mot fjolårets 6,3%. Resultatet efter skatt blev 47 miljoner kronor och resultatet per aktie blev 1,15. Nettoomsättningen kom in på 1056 miljoner kronor för perioden. Motsvarande kvartal i fjol var den 1001. En utdelning på 1,20 kronor per aktie föreslås för helåret 2023. Fjolårets utdelning var 75 öre. CoinShares, en alternativ kapitalförvaltare specialiserad på digitala tillgångar, hade totala intäkter på 33,3 miljoner pund, motsvarande ungefär 440 miljoner svenska kronor under det fjärde kvartalet 2023. Och justerat EBITDA uppgick till 25,7 miljoner pund och resultatet för kvartalet landade på 15,3 miljoner pund. Internetoperatören Bahnhof redovisar ett rörelseresultat på 73 miljoner kronor. Fjolårets motsvarande kvartal var 58,5. Och nettoomsättningen uppgick till 485 miljoner och periodens resultat uppgick till 58,2 miljoner kronor. Här var motsvarande kvartal i fjol 44,2. Och med det avslutar vi dagens marknadsuppdatering och vi vill ju förstås skicka en gratulation till Malin Tjäder som fyller år idag, en av våra trogna tittare. Imorgon så är det ju Alla hjärtans dag och tänk då på att göra precis som ni gör med era investeringar, diversifiera och se till att ha kärlek över för årets alla andra dagar också. Ge oss gärna en tumme upp, skriv era önskemål för teknisk analys i kommentarsfältet och se oss igen på fredag då gästar Carl-Henrik Söderberg från IG. Tack för att ni har tittat.